Då ska vi repetera lite mer om exponentialfunktionerna. Vi sa ju att det fanns en allmän formel. F av x eller y har jag valt nu. Y är lika med c gånger a upphöjt till x. Vi hade alltid x i exponenten. Och basen a, den måste nödvändigtvis vara större än 0 och den fick inte heller vara 1. Då var det ju så att i tillämpningar, all procentuell ökning och minskning gav ju ett exponentiellt samband. Det var antingen växande eller avtagande. Och om vi tittar på det växande först, som vi tar ett enkelt exempel här då, att vi hade en hyra på 5000 kronor och den ska öka med 2% varje år. Hur ser den här formeln ut då om jag vill teckna ner sambandet, funktionen? För hyran i kronor efter x antal år. Jo, då fick jag ju tänka så här att jag har min gamla hyra, mitt startvärde, 5000. Det kommer motsvara mitt C. Sen ska ju hyran öka med 2% varje år. Alltså hyran ska öka upp till 102% av det gamla värdet. Här jobbade jag då med det som kallades för förändringsfaktor. Jag multiplicerar med förändringsfaktorn 1,02. Och det ska jag göra x antal gånger. Jag ska multiplicera med den faktorn x antal gånger. Om det är 5 år så ska jag 1,02 upphöjt till 5. Alltså gånger med 1,02 upprepat 5 gånger. 1,02 förändringsfaktorn här, det är mitt A. Så jag hade mitt startvärde C och min förändringsfaktor A. Och förändringsfaktorn fick jag då utifrån den här procentuella förändringen öka någonting med 2%. Då tänker jag att jag får mitt nya värde om jag tar 100% plus 2%. Alltså att mitt nya värde ska vara 102% av det gamla. Och förändringsfaktorn var då decimalformen 1,02. Den faktor jag multiplicerar med då varje år i detta fallet. Så varje gång jag hade en procentuell ökning så fick jag också en förändringsfaktor, ett A, som var större än 1. För då fick jag över 100% om jag hade en ökning. Och när jag tittade på hur grafen såg ut, så var det en graf som hela tiden växte och stack iväg snabbare och snabbare. På y-axeln kunde jag läsa av mitt startvärde, C. Och om det var ett procentuellt växande så hade jag ju en förändringsfaktor, ett A, som var större än 1. Så då kunde jag, om A var större än 1, kunde jag vara säker på att jag hade en växande kurva, en växande funktion. Om vi tar denna då med en avtagande, ett exempel på ett avtagande, så tar vi värdet på en ny bil. Det är 340 000 kronor. Det värdet ska minska med 15% varje år. Vi ska skriva en funktion för bilens värde och kalla det y efter x antal år. Hur kommer den funktionen att se ut då? Jo, då blir det igen så här. Y är lika med. Sen har jag ett startvärde. Det
det är ny priset på bilen. Och sen ska jag ju gånga med förändringsfaktorn. Och hur stor blir den då? Då får jag ju tänka att ursprungligen, mitt ursprungliga värde var 100%. Nu ska det minska varje år med 15%. Då kommer bilen varje år att sjunka ner. Priset kommer att sjunka ner till 85% av föregående års värde. Och decimalformen, som då är min förändringsfaktor, blir 0,85. Så min formel ser ut så här. 340 000 startvärde gånger förändringsfaktor 0,85 upphöjt till x, som var tiden i år. Då kan jag känna igen i formeln här att jag har ett avtagande för att förändringsfaktorn är mindre än 1. Det minskar ner under 100%. Och i min graf så kommer det här avtagandet att se ut någonting sånt här. Det avtar snabbt i början och sen långsammare och långsammare. Det är fortfarande så att jag kan läsa av skärningen med y-axel. Det är mitt C. Det är mitt startvärde. Och sen kan jag vara säker på att om jag har ett avtagande så är A i grundformeln förändringsfaktorn mindre än 1. Sen skulle man ju observera det här då att den här kurvan aldrig någonsin gick ner och skar x-axeln. Och det betyder att y alltid är positiv, större än 0. A skulle ju också vara positiv. Förändringsfaktorn är alltid positiv. Större än 1, växande. Mindre än 1, avtagande. Hur hade det sett ut då om A hade varit lika med 1? Kan man ju fundera. A fick ju inte vara lika med 1. Men om A hade varit lika med 1, hur hade det sett ut då? Ja, då hade min kurva varken växt eller avtagit, utan jag hade haft en kurva som hade bara gått precis rakt fram. En rät linje. Och då har jag inget exponentiellt avtagande eller växande. Min formel hade ju också blivit bara, om jag hade haft, oavsett vad jag hade haft för C, hade jag haft 1 upphöjt till x, så hade ju, vad jag än tar 1 upphöjt till, så hade ju det blivit 1 i vilket fall. Så då hade y bara blivit lika med C och gått rakt fram. Då ska vi ha några tillämpningar på det här. Dels så ställa upp den här modellen, y är lika med c gånger a upphöjt till x. Och sen lösa lite problem med hjälp av den modell vi har ställt upp. Då ska vi börja med att ställa upp en modell för folkmängden, y miljoner invånare, efter x antal år. Och det ska vara antal år efter 1990. Och då får jag anta, står det här, att folkmängden växer exponentiellt. Och får jag anta att den växer exponentiellt, då vet jag att jag kommer kunna ställa upp en sån här exponentiell modell. Y är lika med C, något startvärde. Gånger A, någon förändringsfaktor upphöjt till x. Och då har jag fått lite information här då. Att år 1990 var det 50 miljoner.
År 2000 var det 73 miljoner. Felstavat här. Och med hjälp av den här informationen ska jag då kunna ställa upp min modell för hur folkmängden växer. Folkmängden, det var ju y. Och åren var ju x. Och det skulle vara att x skulle vara antal år efter 1990. Så i den här tabellen har jag ju fått reda på att 1990, alltså då x är 0, då är folkmängden y 50 miljoner. Och då har jag ju faktiskt mitt startvärde här. För x är ju 0. Så y är ju faktiskt mitt c. Antingen kan jag bara mata in det direkt i min formel. Eller så får jag tänka att det här ger att c gånger a upphöjt till x som är 0 nu här. Ska ge mig att y är lika med 50. Och sen a upphöjt till 0, ja, vad jag än tar upphöjt till 0 så blir det ju 1. Så då kan jag vara säker på att c är lika med 50. Det är mitt startvärde. Då matar jag in det i min modell. Så nu ser min modell ut så här. Y är lika med 50 gånger a upphöjt till x. Då återstår att bestämma a. För varje gång jag ska ställa upp en sån här exponentiell modell så ska jag hitta startvärdet, värdet på c, och jag ska hitta förändringsfaktorn, värden på a. Och nu har jag använt den första informationen här. Nu får jag använda nästa information då. Att år 2000, vad är x då? Ja, då har det ju gått 10 år. Då är x 10. Då är y lika med 73. Då matar jag in det i min formel. Då om jag tar 50 gånger a upphöjt till 10 nu, kan jag vara helt säker på att det värde på y som ramlar ut ska bli 73. Då får jag en ekvation där a är min obekanta och jag kan se till att jag får a upphöjt till 10 ensamt genom att dividera bort 50. Sen tittar jag, vad är detta för en ekvation då? Jo, här har jag ju a upphöjt till ett tal som inte är 2. Detta är en potensekvation. Och här fick jag a ett ensamt om jag tog högersidan och upphöjde den till 1 genom exponenten 10 i detta fallet. Sen fick jag ta fram min miniräknare och slå ut detta. Och då visade det sig att a blev 1,038. Nu tar jag faktiskt med lite många decimaler här. Det kan vara ganska viktigt eftersom det här a sen ska upphöjas till tiden, antal år. Och när jag upphöjer någonting så fortplantar sig det här avrundningsfelet väldigt fort. Så det kan vara viktigt att ta med en hel del decimaler även om det kan var lite jobbigt att hantera dem när jag skriver. Så nu är jag redo för att ställa upp min modell för folkmängden. Den ska se ut så här. Y är lika med C som var 50. Gånger A som var det här decimaltalet då. Upphöjt till X som är tiden. Så jag har mitt startvärde, folkmängden 1990. Min förändringsfaktor. Med vilken faktor den ökar varje år.
upphöjt till x som är antal år efter 1990. Fortsättning i nästa film.